Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag testa något som heter på Yanti Sour Lollipops. Sådär. Och det är olika färger, olika smaker. Det är med lime, raspberry, cherry, watermelon och grape. Jag tänker att vi kan testa alla. Vi kan testa två stycken kanske. För att det känns lite onödigt om man delar dem här att öppna allihopa. Faktiskt. Men ja, vi ska testa det då. Så att ja. Det har inte många klubbar var denna. Snart tycker jag. Så du vet man vilka som är vilka. Var det två varje då? Ja, man fick två varje klubba så... tre stycken. Ja, jag ska bara testa två stycken ska jag göra. Jag kan också testa den här vattenmelonen kanske. Tydligen fick jag bara en vattenmelon. Jaja. Skitsamma, då har de gjort fel. Jaja. Jag ska testa hallon. Och vattenmelon. Så vi testar hallon först. Och ni som vet, jag har mitt klubbor. Det är inte mitt största godisintresse, om man säger så. Och de är oftast svåra att få på också. Jag vet inte, men jag testade klubbar sist i någon Halloween-vis också, men ligger ut på kanalen. Ni såg ju vilket helskott jag hade för att få på dem. Frågan är om det ska verka bli samma här också. Tummar till en bara. I alla fall väl inslagna, kan man säga. Nej, men vad är detta? Alltså sånt här blir också irriterande. Nu fick jag upp den. Ja, det här är hallon. Det liknar hallon också, den är helt röd. Doftar jättemycket hallon. Då ska det här vara... sur. Ska se om den är sur. Mm. Smakar jättemycket hallon. Påminner om den här glassen, isglassen. Där man får typ så här cola och hallonglassen. De här isglassen, de här avlånga. Smakar exakt som dem. Mm. Alltså, det var ju typ en sur, det var en lite grann sur, men det var inte överlevd. Mm, den här var faktiskt jättegod. Mm, den här var faktiskt ändå en 10 av 10 faktiskt, den var skitgod. Mm. Den här ska jag... äta vidare på sen. Eftervisningen är klar, tänker jag. Testar vi vattenmelonen. Det luktar redan vattenmelonen, nu fick jag lite vattenmelon.
Åh, vad doftar vattenmelon. Den är också röd. Men den är lite mer ljusare. Om man jämför hallonen mot vattenmelonen så ser jag att hallonen är mycket mörkare än vattenmelonen. Svart om. Doftar jättemycket vattenmelon. Det är lite mer sura. Smakar lite som tankarmärket, känner jag. Konstig äppsmak. Men det luktar nästan mer vatten än vad det smakar. Jag var lite så inne faktiskt, ännu lite så. Tummar bara till nu. Jag kan inte ha då. Alltså den här gillar kanske lika mycket. Alltså den var ju så surare än hallon. Nu kan jag egentligen bara testa så att ta en bit på hallon. Vattenmelonen får väl typ en 6 av 10. Hallonen får sagt 10 av 10. Det är faktiskt den godaste. Nu vet jag öppna alla klubborna. För att det känns inte så onödigt att öppna de andra. Men de här två jag testade. Ändå helt okej okay. Godis, Halloween godis. En väl godkänd bil tycker jag. Helt, alltså allt helheten. Alltså alltså så tänker man på smakerna och sånt. Så smakade melonen eller hallonen mer än melonen gjorde. Så men som sagt, om man tänker på hela helheten så ändå en, ja men en 7 av 10 av alltihopa. Så att ja, så att jag är inte jätteklubb fantast är jag inte, men visst jag skulle kunna köpa dem igen, det skulle jag kunna göra. Men ja, så som sagt, jag hoppas att ni gillar min video. Och glöm att likea, kommentera och prenumerera på min YouTube-kanal. Jag tror det blir lite, kanske kan bli en sista Halloween-video sen jag lägger ut på YouTube nu. För nu har jag nog inte mer att testa. Men jag har ändå lagt ut rätt mycket Halloween-videos jag har gjort. Ja. Jag hoppas att ni har gillat mitt tema jag gjort. Och att ni har haft en trevlig Halloween-vecka och Halloween på er. Halloween fortsätter nu över helgen nu, så att, ja, vi firar inte jättemycket, det gör vi faktiskt inte, vi firar typ inte alls, det gör vi inte, det gör vi faktiskt inte, men många, de yngre gör faktiskt, de yngre generationen gör faktiskt det, så att, ja, men ni får en fantastiskt underbar dag, och en fortsatt trevlig Halloween på er, så syns vi i nästa video, ciao ciao.